Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt, konstant ut i ett ta du vilt, alla tøyna. Og då så 100 minutter innanlands fyrir bare 125 kroner. Det et garvilt til på. Faktisk det vittlasta og i sommar. Før til det. Kunde inte bättre. Nej, att det kommer att vi ska klara oss så gott. Men så som kapgar över leja så hade ganska vant att vinna det här. Ja, vi hade ganska lustigt där månad. Ja, vi var runt i att komma fram om på den här vägen och här var det kallt att vi kom fram om och allt det där. Jo. Hur checkar ut jag Malmö där? Här var det så inte fattat att börja vi. Och ja, där ringde jag Rorsman och säga hur så står vi här och vad nummer var det så. Inte för att komma in och måla så tar bättre räckvidd. Det var starta checkvor och Lattaja Rorsman Syriak så länge var efter och allt har lagt här inom målen. Men nu är det ju att du är lite öjliga väl nog där? Ja, det är det. Är det går inte bättre? Nej. Tjej gott medaljer och en FM till. Det är väl tot. Jag ska att lucka ut. Jo, det är det.